Det verkar inte funka. Men det är gorgonplex.exe som funkar. Han har alltid bad shit. Gorgonplex! Det är gorgonplex. Du måste liksom skilja från det på saker. RPG. Oj, titta, redan. Fan, här går det undan. Du låter lägga antitanken inne på bomba. Nej, det är harmen som brukar göra. Han lägger alltid tankminen och så snittar de och kastar granater på dem sen när folk kommer dit. Ja. Det är humor. Incoming! Ah, så snittar de och trycker! Fan, hata! Aj! Ah! Hej, handen av president. Och glidsbomb och baby, vass? Eller vad fan? Fan, vad han där var? Jag tror han får mig där igen. Han är ute på höger. Nej. Jo. That's a lie. Hej! Hela att han kör support också. Kör kampsauen. Vad är gubbe? Nu har jag stått brorsans vapen. Kissikte! Bananer allihopa! Massa bananer. Nej då! Många i bananen. Det är kissigt. Ditt hologramsikte är helt värdelöst. Ja. Har jag singlershot? Ah, igen. Så. Nej! Jo! Jag Det där fick vi på skogad. Den här skriver på YouTube. Alla på spana och så exploderar jag bara. Och så sitter Akelis och kör artillerien nu under. Ja, jag står det på kartan. Ja, har du den på stream också? Fan vad roligt. Nice. Tackas! Den bästa på YouTube. Nej, ingen på YouTube. Nej, fy fan. Ja, den värsta på YouTube. Den ska ut. Fy fan. Nej, får du inte. Skåd vart det med. Då kan jag hämta dig i Norge och hålla dig. Han fram på höger där. Som sagt, jämna lag eller? Nej. Ja. Hallå! Ah, men! Hallå, how you doing? Kicka Donne för rape liksom. How is everybody today? Ja, en ticket då, gubbar. Dammit. Två inner där. Jag har stjärna på kampsen också. Det är en skit. Något, något. No. Gonna lose. Nu vinner vi. Kom igen. Får jag kill något aldrig? Fan. Det är C4. Nej, det är ganska grann. Ja, det är jävligt.